Fredag den 19 januari, veckans sista headlines innan vi tar helg. Och som vanligt är Fredrik Pavlidis med och tar oss igenom det senaste från fotbollsvärlden. Vad är det senaste just denna morgon? Tar avstamp i Frankrike faktiskt. Precis som igår så berörde Neymar fortsatta rubriker kring den här aktionen, vad som skulle kunna kallas Penalty Gate 2 mellan Cavani och Neymar. Och att det då skulle finnas lite något av en spricka där. Och vi tog ju upp igår att han skulle kunna, Neymar kanske kan tvingas lämna Frankrike för han känner med hur han blir behandlad. Idag har det också varit att nu börjar man någon slags självrannsakan. Le Parisien till exempel har ju en, apropå att han blev Neymar, trots att han gjorde världens match mot Dijon, så blev han ju utbuad när han tog den här sista straffen. Och där är en supporter då, en av dem som buade, som tar upp det här att vi betedde oss lite som bortskämda ungar, säger han själv. Han menar att det var inte mot Neymar man vände sig, utan det var för Cavani för att han skulle slå det här rekordet. Men Pierre Ménès, som är en av de mest profilstarka journalisterna i Frankrike, han tar också upp det här ämnet och han tar upp det ur perspektivet. Kanske hade Zlatan rätt, vi är ett skitland. Kommer du ihåg när Zlatan sa det där? Ja, ett utbrott att minnas. Ja, och han tar upp det här också att hur och så tycker han att det är helt galet då, hela den här situationen med Neymar, att man inte klarar av att njuta av en spelare. Och vi kan ju medans du kan ju ta det igen här lite om just den här situationen med Neymar och Cavani, och vi kan väl ta och titta till ett utav målen, de fyra han gjorde mot Dijon där, och alltså ta oss igenom, vad är det liksom? Vad är det som händer? Ja, framförallt i kontrasten kan ju inte bli större än vad den var i onsdags. Han gör alltså fyra mål. Är den andra spelaren någonsin som får 10 av 10 betyg i L'Équipe. Och samtidigt så lämnar han den besviken och utbuad av publiken. Av delen ska sägas. Av hemmapubliken. De egna supportrarna för det här med straffsituationen. Där finns så många liksom bitar kring Neymar nu här om och hur han ska kunna trivas i klubben och med liksom alla förutsättningar som är där. Och då så har det blivit också någon självrannsakan, kan man väl kalla det ändå, bland en del efter det som har varit. Neymar älskar av många, lite hatar av en del. Det kan man ju lite säga också om nästa punkt som är Piqué. Älskar av egna fansen, men oftast kanske mindre omtyckt bland motståndare och annat. Och här talar vi ju verkligen om förolämpningar. Nu handlar det ju om motståndarna då, men det är Cadena Ser och ett undersökningsinstitut som har någon kampanj som heter utan respekt ingen matchen och sånt här. Och det är det här Mundo Deportivo har tagit fasta på. De skriver om att i det här derbyt mot Espanyol senast så var det på nätet då 3000 då hatmeddelanden eller sexistiska meddelanden mot Piqué eller hans fru då Shakira. Hur mycket det är, hur liksom elakt allting är på det sättet. Och det var inte bara förstås i på nätet som det var så här, utan det var ju även då på arenan. Och Cadena Cope, radiokanalen, tar upp det att det kommer ju bli ett efterspel av det här, för att det var oerhört grova liksom förolämpningar mot både Piqué och Shakira på arenan när Barcelona spelade, och även saker som kastades in mot Cillessen, målvakten fick bland annat något på sig och så vidare. Så att, en påminnelse just om det här med tonen kring spelare som är ganska illa emellanåt och
både på arenor och på i andra sammanhang. Och kanske också en liksom fortsättning på den här nya moderna fotbollen där man har sociala medier och annat där folk tycker till. Vi härom veckan var vi inne och kollade vad Chelsea-fansen skrev till Andy Carroll innan ens något är klart. Det här är ju baksidan av det, eller hur? Så är det, så är det. Det kan kännas sorgligt på många sätt just att ta de här formerna. Mm. Och vi ska gå till inte gladare nyheter, men lite gladare i alla fall. Och det är ju att vi har en svensk som det skrivs om. Och då handlar det inte om Zlatan Ibrahimovic utan Emil Forsberg. Och vad är det senaste kring honom? Det här är ju en gammal artikel som var för en vecka sedan. Eller så, det var Mitteldeutsche Zeitung tog upp det här att han var bort. Länge veckor. Eller med, att det normala är 2-3 veckor. Men han har varit där mycket längre än så. Mm. Och då skrev man ju det att man ifrågasatte med om det var så att han kanske inte ville spela. Nu har man väl argumentationen och menar snarare att efter gårdagens presskonferens man kan spela igen. Jag vet inte, är det 9 veckor någonting han har varit borta istället för 2-3? Då tar man upp ett helt annat perspektiv. I samma tidning har Leipzig underskattat skadan är rubriken. Och fortfarande är det just det här i dagens artikel. Fortfarande är det här att det inte är normalt att det tar så lång tid. Men poängen är att istället handlar det nu om att både han och Leipzig och landslagsledningen har tillåtit liksom han att driva igenom och spela när han egentligen har haft ont och den här magmuskelinflammationen mycket värre än vad som hade behövt vara. Och därför har bromsen nu i Leipzig för att få honom helt frisk innan han spelar igen. Det var ju både mycket spel med Leipzig och VM-playoff och så vidare i slutet av förra året då. Så att det är en helt annan tongång där. Så är det ju ändå ett frågetecken när han kommer tillbaka. Han är ju tillbaka i träningen, men man tar det väldigt försiktigt nu. Och extra intressant just med tanke på att han är ju en oerhört stor och viktig kugge för Sverige, men också Leipzig. Och det pratas ju oftast om lite flyttrykten och de här grejerna kan ju ibland spä på, men då vet vi att den här skadan då har ju tagit lite hårdare och allvarligare än vad man först kanske trodde. Vi ska ta oss vidare till nästa svensk som är på tapeten och det är Martin Olsson. Vad skrivs det om Olsson? The Sportsman har den här märkliga grejen som inte jag hade koll på i alla fall. Apropå spelare som kan ha en jobbig känsla i magen kanske och dessutom en déjà vu-känsla, alltså spelare som har åkt ur med sitt lag ur Premier League flera gånger. Och ett av toppnamnen här som har i artikeln är då just Martin Olsson. Han håller alltså på att åka ur för fjärde gången på 7 år, om denna sammanfattning då stämmer, att han blev ju då med Swansea är ju ingen vågad gissning som det ser ut nu. Så är de tabellen ju riktigt risigt till. Ja, men precis som du säger där. Blackburn 11-12 säsongen och så Norwich 13-14. Norwich igen där och så nu Swansea. Martin Olsson är bra på många grejer, men det här tror jag han kanske inte vill vara lika bra på, va? Nej, det är väl inte riktigt det området gränsar på att hamna högt i sådan statistik. Det kan man ju gärna tycka. Vad kan vi se fram emot helgen då? Vad bjuds det på och vad kan vi se fram emot i början av nästa vecka? Jag är ju nyfiken på om det stämmer rykten om att Sanchez då blir klar och i så fall skulle kunna vara spelklar redan i helgen för Manchester United. Det är ju sån här lite kittlande grejer då mitt i den här season-cirkusen som har varit lite intensivare än vad jag hade trott faktiskt. Och så får vi se om
de mesta ryktena kring vad de kan hitta på när det gäller Chelseas anfallare. När vi har haft Carroll och Peter Crouch nu, vad det kan bli för någon annan konstigt namn som kan dyka upp här under helgen. Mm. Ja, men det återstår att se, och du och jag, vi tar ju helg tillsammans där, och tacka för att ni har följt med den här gången, och så hörs vi igen på måndag.